Hej på er och välkomna till en ny spökjakt. Idag befinner vi oss inne på Ritz i Vasa. Ritz är ju en byggnad från 50-talet, en kulturscen, och som ni ser i bakgrunden så här har man en biografduk och det är stand-up och lite musikframträdande, så är olika kulturtillställningar som man ordnar på den här platsen. Ja, alltså här har man ju vittnat om en hel del paranormala fenomen. Man har hört steg och andra konstiga ljud som prat och rop. Man har sett skepnader, saker försvinner och dyker upp igen, dörrar som går i lås av sig själva. Ja, alltså det har varit väldigt mycket och även beröring har ju många vittnat om här. Man tror ju att det eventuellt är energin eller anden av någon gammal filmförevisare eller någon sån här vaktmästare som stryker omkring i de här lokalerna ännu och gör sig hörd och synlig ibland. Vi har också, jag kan också nämna att vi har med oss en nyhetsreporter som gör ett litet reportage om oss och våra spökjakter den här gången, den här kvällen. Väldigt kul. Verkligen, så ser ni någonting som stryker omkring i bild under spökjakten så kan det bero på det. Men jag tycker att vi kör igång direkt och börjar utreda helt enkelt. Jag tror att vi testar den här biografsalongen först och ser om vi får igenom någonting här. Det är ju en förening som bedriver verksamheten här på Ritz och vi har väldigt många medlemmar och många av dem har sagt att de har känt av olika fenomen och stämningar i det här huset. Det kanske vanligaste är att man har känt av någon slags kall drag som kommer väldigt nära in på kroppen. Som att man känner att det skulle vara någon där. En annan vanlig sak är att man hör att dörren går där nere. Det har jag själv varit med om flera gånger, att man springer upp för trapporna till 3:e våningen och så hör man att dörren går där nere och så tänker man jaha, nu kom det någon, men så visar det sig att det var ingen där. Utan det är ett sånt här vanligt ljud som man får höra ofta här. Och det som är kanske en teori bakom det här spöket eller spökena som finns här på Ritz är att det skulle ha kunnat vara en projektionist som har jobbat här någon gång i tiderna. Och det kanske skulle kunna förklara också vissa sådana här tekniska problem som vi har nu som då när vi har infört ny modern teknik här. Vi opererar ju också som en biograf så vi har en digital projektor och när vi skaffade den 2014 så hade vi alla möjliga problem som inte egentligen borde ha varit möjliga. Så det var lite intressant att fundera att vad kunde det här bero på och då fanns nog det där spöket där i baktanken att nu är det någon projektionist här som kanske inte uppskattar den här nya teknologin. För förr i världen så var det ju det var ett viktigt jobb och det var också ett lite farligt jobb. Min farfar var projektionist på biografen i Dux och han måste fara till Helsingfors för att ta körkort för att använda de här projektorerna. För att de var ganska brandfarliga och det var ganska svårt att operera de här filmerna. Nu för tiden är det då lite enklare igen och det här kanske inte vår projektionistspöke uppskattar alla gånger. Men det har blivit bättre med tiden så det kan ju hända att han håller på att vänja sig med de här nya moderna apparaterna. Så där, nu har vi förflyttat oss upp på scenen. Jag vet inte hur bra belysningen är, men jag sitter på en del av scenkanten och en EMF i handen och sitter med en diktafon i andra handen. Så jag tänker att vi testar en kort diktafonsession här på scenen också medan vi ändå befinner oss här. Först ska jag ta och ställa ner den här PRS:en tänkte jag på marken ifall någon vill komma fram till den. Jag tar och knäpper igång den. Och så ska jag även lägga en kamera. Sådär. Sådär. Men jag testar några
frågor i diktafonen. Har vi någon energi med oss här på stora scenen på Ritz? Den är vaktmästaren eller filmförevisaren som personalen pratar om. Finns du här i salen med oss ikväll? Intressant. Ja, riktigt kort. Kan du göra det där igen? Tack. Tack. Är du den här filmförevisaren som folk har vittnat om? Korta. Intelligenta Wow, tack. svar. Jag tror att jag stänger av den här inspelningen på diktafonen här. Vi kan ju lyssna på den via min mikrofon. Nu blev det lite annat prat här på, men vi testar. Har vi någon energi med oss här på stora scenen på Ritz? Den är vaktmästaren eller filmförevisaren som Någon personalen går. pratar om. Finns du här i salen med oss ikväll? Intressant. Ja, riktigt kort. Kan du göra det där igen? Tack. Tack. Är du den här filmförevisaren som folk har vittnat om? Korta. Intelligenta Wow, svar. Jag tror att där tog inspelningen slut. Kanske Ni vi hörde borde de här. fokusera lite på den här och se om Ja. vi får svar via den. Har ni sett någonting på EMF:en så kommentera. Jag har inte riktigt hållit koll på den här. Kan du komma fram till den här apparaten på golvet igen? Eller röra vid min mätare? Vi märkte av att du var här nyss. Kan du komma hit igen? Du får ta den här mätaren ur min hand. Du får den av mig om du tar den av mig. Eller kan du göra ett högt ljud här i salen? Knacka i någon vägg? Eller kom fram hit igen så vet vi att du är här med oss. Ljud från foajén, tror jag. Kan du komma hit igen? Vill du kommunicera med oss? Ta ett varv runt den där pucken som vi har placerat mitt på scenen. Visa din närvaro. Vi är absolut inte farliga. Kan du få den här mätaren att gå upp till rött? Kan du komma fram riktigt nära till den? Eller gå fram till den som Jonas håller i sin hand? Eller är du längre borta på scenen? Är du ute i salen? Bland stolarna? Finns det någonting som du vill berätta för oss om Ritz eller om den här platsen? Ge en indikation om du har någonting du vill berätta för oss ikväll. Vi kommer att vara här hela kvällen. Väldigt spännande i alla fall att vi fick svar på den där. Intressant inledning på den där. Det känns som att energin kanske försvann ut ur rummet. Kanske vill den här filmförevisaren eller vaktmästaren att vi... Har jag utslag på den här plötsligt? Vill du att vi byter rum? Kan du ge utslag på våra mätare? Kom och rör i den på golvet. Pulserande utslag.
igen, som ni kanske har sett i någon av våra tidigare utredningar. Jag vet inte om man ska tolka det där som någon form av hjärtslag eller liksom närvaro. Kommentera vad ni tror. Intressant i alla fall. Jag tror att vi tar och förflyttar oss och ser om vi får någonting i ett annat rum. Det här är Ritz som är en biograf byggd på 1950-talet. Öppnades 1952 och den här lokalen så är i Finlands Banks hus som var ritat av J.S. Sirén. Och han var en ganska känd arkitekt i Finland. Han har ritat bland annat riksdagshuset i Helsingfors. Och det finns väldigt mycket intressanta detaljer om man går runt i det här huset. Och det är väldigt sådär väldigt välplanerat och en väldigt speciell stil. Lite blandningar av art deco och funkis. Och faktiskt så är det en unik plats också på så vis att det är en av de få större biograferna i Finland som är bevarade så som de nästan sett ut på 1950-talet. Så här har vi originalfärger på väggarna, vi har original bardisk, vi har de flesta lampor är original som är designade av en känd designer som heter Paavo Tynell, och också till och med stolarna i salen så är replikor av original, och sen på balkongen så har vi originalstolarna kvar. Så det är väldigt speciellt på det viset att man får verkligen en nostalgitripp då man kommer in i den här lokalen. Nu befinner vi oss i den här trappuppgången till foajén här på Ritz, så ni ser ingången i bakgrunden. Här har man vittnat om att personalen hör hur någon öppnar dörren och kommer in, men ingen har varit på plats. Alltså väldigt intressant att man hör steg här och till och med hur en dörr öppnas. Vi placerade ut en PRS här nedanför trappan och vi fick redan utslag innan vi hann börja på här. Små indikationer, så det blir riktigt intressant att vi kan ju fråga så här på rak arm om någon befinner sig här i trappuppgången med oss. Kan du komma fram och röra vid våra mätare om du är här? Eller vill du röra dig på nedre våningen i foajén och visa dig på PRSen? Har du följt med oss från biosalongen? Var det du som vi pratade med där? Du gav utslag på PRSen alldeles nyss. Kan du göra det igen? Här. Står du i trappan här bakom oss? Är det den här mannen, den här filmförevisaren som sägs finnas här? Kan du komma fram till min mätare också? Små indikationer på min. Är det du som går i den här trappan? Kom gående här mellan oss. Du får välja om du vill gå upp för trappan eller ner för trappan. Eller kom gåendes genom dörren, så hör vi att du kommer in. Jag tror att vi startar en spiritbox och testar om vi får någonting här i trappan. Jag vet inte, jag vet inte om det reagerade på... Ja, Nej. Jag kan hålla i den där medan du startar. Vi testar om det visar samma på båda. Kan du säga någonting högt? Nu hör vi kanske inte om det indikerar ljud på PRSen, men vi testar en öppen spiritbox. Kan du säga ditt namn? Har du någonting du vill berätta? Kan du komma fram och röra vid de här mätarna som jag håller i min hand?
Var det en röst där? Någonting, men det var svårt. Kan du skrika ut ditt namn en gång? Vem är det som brukar gå i trapporna här på Riks? Tycker du om att man visar film här än idag? En liten indikation, men ja. Ja, kom fram och rör i de här mätarna. Du får svara via den här. Jag kan testa ta igen. Gå fram och rör i den lilla metallpinnen på PRSen som vi har placerat vid ingången. Hur många är ni som är här på Riks? Och varför har ni stannat kvar här på platsen? Ja. Indikationer på min plötsligt. Står du här Intressant. vid mig i trappuppgången? Rör i den här mätaren. Ge ett riktigt starkt utslag så vi vet att du står här med oss. Kan du gå fram till PRSen igen, som du gjorde för en stund sedan? Rör vid den där metallpinnen. Här får jag indikationer på någonting. Här är någonting, men det finns ju ingenting här i närheten. Ja, intressant. Och så typiskt att PRSen är helt tyst nu när vi börjar spela in. Men intressant att någon leker med oss i alla fall och ger någon typ av indikation. Jag kan ju testa gå lite upp här i trappan och se om det skulle finnas någonting här. Men det verkar ganska lugnt. Här var någonting. Nu PRSen, tror jag. Här är någonting. Jag kan inte avgöra om det beror på någonting Där, PRSen. naturligt. Kan du röra vid apparaten på golvet ännu mer? Kom ännu närmare. Gå runt den, riktigt nära. Rör i Små metallpinnen. konstiga utslag. Är du den här mannen som sägs finnas här? Här är någonting rödsamt, jag vet inte vad det är. Här, Ja, jag på det också. här stället. Jag också. Alltså, Och indikation på PRSen samtidigt. Ganska intressant. Det blir växa sig starkare. är det du som påverkar alla mätare? Det är bara små pipljud från PRSen. Intressant, det där har vi aldrig varit med om att den ger så där Spännande. korta utslag. Nu dog det ut här. Ja, lite. På din? Ja. Kan du röra i min också? Tycker du om att det är mycket besökare här? Kan du bekräfta det på någon mätare? Tycker du om att folk kommer hit och ser film? Ja. Så du har kanske jobbat här en gång i tiden? Ja. PRSen lyser inte, men små ljud nu som då. Ja. Intressant. Jag hoppas att man vågar tolka det där som intelligenta svar ändå. Även om de är riktigt korta. Det beror helt på hur stark energin är. Om igen här, och så ger det utslag på PRSen. Alltså jag undrar vad Är det med den här platsen? Testa, ta med dig en kamera och gå till ingången. Se om vi triggar någonting, för att nu är någon och river i mig här.
Om du är här, följ med mig ner för trappan. Den piper till. Igen. Är du här bredvid mig? Nu har jag lite utslag. Jag har små rätsamma utslag på min också. Ja, nu har jag utslag. Kan du gå ännu högre på metern? Har du mer energi? Kan du gå upp till rött? Har du ännu mer kraft? Intressant faktiskt. Är det okej att vi är här? Kan du gå upp på metaren om det är okej? Testa att borsta av skorna på den där hallmattan som folk säger att de har hört. Jag kan testa det. Den bakom dig. Ännu längre upp. Ja. Det här är ju då... Nu är det nästan uppe på rött. Oj! Den gick upp ännu mer. Nu borstar jag av. Oj! På min Fulla utslag. Rött. Tycker du om att, eller blir du arg? Alltså du triggas av det här att man borstar fötterna och på PRSen samtidigt. Hoppas det här syns i kameran att jag inte Så wow! Är du här med mig? Det är ingen skillnad var jag håller det. Alltså någon påverkar min EMF. Alltså den här går för fullt här. Wow. Det känns som att det är någon här med mig. Kan du bekräfta att du är här? Ge ett pip på PRSen. Jag kan inte förstå vad de här utslagen beror på. Alltså... Intressant. Wow, PRSen svarar också. Alltså den går för fullt. Min ger små sådär halvutslag. Om jag testar att stiga in tillbaks. Nu är det någon som river Nu dog in det metern. ut. Är du bakom mig? Då jag vänder mig om så ökar utslagen. Är du här? Hur jag ska hålla den här för att den ska synas i bild. Oj, fulla utslag igen här. Alltså det är någonting med den där entrén. Får jag torka av mig skorna på den här mattan också? Kan du ge fler utslag? Ni får hålla koll på min mätare också. Ja, väldigt spännande. Nu följer det med hit också. Ja, utslagen ökar ibland. Alltså väldigt intressant. Kan du få PRSen att lysa också? Kan du gå riktigt nära den? Ta ett ärvarv runt den där PRSen. Alltså väldigt konstiga indikationer. Och den här, alltså det är ingen skillnad var jag går nu nästan. Nu minskade det tillfälligt, men den håller på ännu. Alltså riktigt spännande. Vill du att vi går upp en våning? Kanske utreder utanför de här toaletterna där det sägs hända massor. Kan du ge en indikation på att du vill att vi förflyttar oss dit? Gula utslag på min. Ja, spännande. Jag går upp för trappan igen. Väldigt intressant. Ja. Jag tror Tack i för alla det fall... där. Ja, jag tror att vi tar med oss utrustningen och testar nästa ställe i den här byggnaden. Fenomen som jag själv har varit med om i det här huset är bland annat konstiga ljud. Jag minns ett par morgnar då jag har kommit hit ganska tidigt och varit själv här i det här kaféutrymmet, så har jag hört helt tydligt och klart att det har kommit ljud från salen och att det låter precis som att någon skulle släpa någonting längs med golvet hela vägen nerifrån upp. Och så har jag tänkt att oj vad våra tekniker är tidigt ut, för det brukar de inte vara, de jobbar oftast kväll. Och så har jag gått in i salen och så har jag varit mörkt där nu. Och då blir jag alltid lika konfunderad
att jag är så säker på att jag har hört de här ljuden och stegen som har kommit från salen. Och då blir man ju alltid lite så här fundersam att jaha, vad var det här nu för någonting? Så det är en grej som jag har varit med om ett par gånger. Andra gånger har jag också varit med om det att jag har gått upp till de här vässorna vi har där på 3:e våningen och märkt att där är ingen, men dörrarna är låsta. Och det har också varit lite märkligt har jag tyckt, och då har jag på något vis tänkt att nu är det nog det här spöket som har varit här och kanske som glömt bort att hen är ett spöke, gått in och låst vässan och sen kommit på att nej, men det här behöver jag inte göra, och sen bara gått genom väggarna ut tillbaka och lämnat dörrarna låsta efter sig. Nu befinner vi oss på översta våningen i Ritz och vi har placerat ut en EMF här i soffan intill mig. Som ni ser i bild till höger och vänster om mig så finns toalettdörrar. Herr- och damtoaletterna på 3:e våningen, och här vittnas det om ganska mycket aktivitet. Ja, det är ljud och prat och rop från de här toaletterna även när lokalen är helt tom på folk, och dörrar som går igen, lås som går igen på de här båsen som inte går att öppna. De låses ju förstås enbart inifrån. Och ja, lite allt möjligt. Så jag tänker att vi testar, och jag tycker att EMF:en här intill mig är ganska ivrig. Alltså, jag sitter med en i handen också, vi kan ställa igång den, eller sätta igång den. Alltså vad konstigt att de reagerar på så här den direkt. där sidan mest, men inte på den här sidan. Det där är då herrarnas. Jag tror att jag testar lägga igång, vi har en PRS här på golvet som jag ska knäppa igång. Sådär. Och så ska jag även lägga fortfarande ganska ihärdiga indikationer här på herrarnas sida. Jag lägger en PMB riktad mot toaletten. Det var det damernas här? Ska se, nu kalibrerar den. Så om det är någon här uppe med oss, kom fram till de här metarna. Nu är det någonting. Nu på PRSen, den lyser upp där. Och på den här. Och på Intressant. herrarnas sida. Jag kan ju testa lyfta på den här. Jag tror det är ingenting i soffkonstruktionen som ger sån här indikationer. Spännande. Alltså, konstiga Fulla utslag vid tavlan. Beror det på någonting naturligt där, eller testa föra den ut i luften? Fortfarande samma utslag från tavlan. Här är jag mitt ute i luften, här finns nog ingenting. Märkligt. Ni får hålla koll på våra andra mätare också. Kan du komma fram till PRSen som ligger där borta, eller komma ut från toaletten om du är där inne? Eller gå in dit? Du får slamra i dörrarna inne på toaletten så vi hör dig. Det sägs ju att det är kanske det här, just inne i de här toaletterna, som det händer mest. Ihärdiga indikationer alltså. Jag förstår att största delen av aktiviteten kanske härstammar härifrån. Är du här med oss? Du ville ju att vi skulle gå upp, sa du också. Så kom fram till någon av de här metarna på golvet så vi vet att du är här. Om du följde med oss upp. Alltså, intressant. Ja. Ganska starka indikationer. Det är snudd på orange och rött här ibland. Jag tror, får jag testa att ta en med in, så ska jag gå in på en av toaletterna. Jag tror jag går in på herrtoaletten. Ska se den. Ni får hålla koll på PRSen och PMB:n under tiden.
Det kommer att bli, jag ska se, nu kom lampan på. Dörren kommer att gå fast nu för det är en så tung dörr så den hålls inte uppe. Så jag tänker att vi testar här. Ja, lite utslag faktiskt. Är det okej att jag är inne på herrtoaletten? Ja, en del utslag. Om jag testar vända er hit så ska vi se. Vem är det som får de här dörrarna att gå i lås av sig själv? En del utslag. Kan du gå upp till rött om det är en man här som rör sig inne i den här toaletten? Då dog utslagen ut lite. Är det en kvinna? En duns, jag vet inte vad... Här går mätaren upp lite. Om jag testar att öppna dörren till en av toaletterna och stänger in mig här. Nu är det väldigt trångt här. Är någon här inne? Alltså lite utslag här också. Är du arg på att jag är här? Jag tror jag går ut tillbaks. Testa lite mer här. Alltså det är lite utslag överallt här. Är du här inne? Kan du knacka i dörren? Här var det, alltså utslagen kommer och går. Alltså väldigt konstigt. Jag vet inte vad det där är för någonting. Alltså nu fick jag inte det på film, men när jag kom ut här så var mätaren upp till rött tror jag. Häftigt. Och det håller på så där inne på toaletten också. Ja, här också. Jag vet inte vad det där liksom beror på. Knepig alltså, det är någon typ av energifält här. Alltså det är ju överallt. Ja, men det sägs ju att det är mycket spring just Intressant. här. Alltså den Liksom- håller verkligen på. Ja, den här också. Konstigt. Ni får hålla koll på våra andra mätare under tiden också. Ja. Intressant, verkligen. Vi kommer inte att vara här så jättelänge. Så om du vill göra dig hörd så är det din chans nu. Kom fram till någon av de här mätarna här utanför damtoaletten. Kan du bekräfta på att det är du som gör ljud inifrån toaletterna? Alltså båda mätarna håller ganska ihärdigt på. Alltså det är verkligen märkligt hur Ja. de håller på överallt i det här rummet. Jag ska testa att ta och gå Hör ni lite. någonting så kan det bero på trafik från gatan, trots att vi är 3 våningar upp. Alltså den håller ändå på fast jag liksom förflyttar mig runt. Ja. Men ska vi testa en ny session? Vi testar ännu ett ställe och kollar. Så filmförevisaren eller Kodskan som håller till här, du får jättegärna följa med oss och visa din närvaro. Så där, nu befinner vi oss i kafeterian, baren på Ritz, och vi har satt oss ner i varsin bekväm fåtölj här.
och tänkte faktiskt testa en Estes-metod här, och jag sitter med en EMF i handen. Så den får ni hålla koll på. Jag ska alldeles strax lägga på mig hörlurarna och Sandra får fråga lite. Här på bordet intill oss har vi PRSen som har gett ganska intressanta indikationer hittills ikväll. Så jag tänker faktiskt att vi testar den samtidigt om någonting vill komma riktigt så här nära emellan oss. Så jag kör igång Estes-metoden. Så får jag ställa lite frågor och se precis. om vi får någonting på den? Jag ska se om jag får igång det här bara så. Det har ju varit ganska tyst på spiritboxen hittills, men oftast så hör man ju mycket bättre just via Estes metod. Så vi ska se om vi kan få några svar via den metoden. Finns det någon här med oss? Vem är det som ger indikationer på PRSen som vi har på bordet här framför oss? Du gav indikationer på den nere i trappan. Någon sa någonting som jag inte hann uppfatta. Är det den här mannen? Jo. Vad heter du? Kan du säga ditt namn? Finns det någonting du vill berätta för oss här ikväll? Du får säga vad du vill åt oss. 1. Vad menar du med 1? Har du bott här i Vasa? Hallå, sa någon. Hej, vem är du? Är ni flera som är här? Det lät som att någon sjöng, men jag är osäker. Har du uppträtt här på Ritz? Har du uppträtt här på Ritz eller hållit någon föreställning? Kan du berätta varför det är så mycket aktivitet just vid de här toaletterna som ligger våningen över där vi är just nu? Vem är det som håller till där? Oj, vilken stark röst, men jag hann inte höra. Vad tycker ni om att vi är här ikväll och försöker prata med er? Finns det någon kvinna här på platsen? Kan du säga vart du vill att vi ska gå? Vill du att vi går till ett annat rum? Upp. Vill du att vi förflyttar oss uppåt? Varför vill du att vi ska gå upp? Är det där du håller till mest? Närmast, tror jag. Närmast. Kan du skrika ut ditt namn så kommer Jonas att höra dig. Eller kom fram till Någon min sjöng igen, tror jag. Vad är det för låt eller visa du sjunger? Kan du komma fram till någon av de här metarna? Antingen den som är på bordet eller någon av metarna som vi håller i vår hand. Här. Är du här med oss just nu? Kan du säga var i rummet du befinner dig?
Kan du göra ett högt ljud, en duns eller gå längs golvet? Oj, där sa någon någonting jättestarkt som jag inte hann uppfatta. Är det en man som pratar? Vem är det som pratar? Och vad vill du säga åt oss? En mans röst, tydligt, men så kort så jag hann inte höra ordet. Jag typ, sa den. När har du levt? Kan du berätta någonting om ditt liv? Njet. Pratar du... Ryskt nej, tror jag. Vem är det som pratar ryska här? Någonting. Kan du säga någonting mer på ryska? Är det ett som någon ryska igen? Har du jobbat här? Eller har du bott här i närheten? Kan du säga någonting ännu innan vi avslutar den här sessionen? Vi kommer att förflytta oss uppåt och fortsätta där. Men har du någonting mer du vill säga till oss? Kök. Kök. Vill du att vi går till köket? Japp, tror jag någon sa. En tjej. Okej. Jag tror att vi tar och avslutar här och så Det är någon ryska igen. Tror jag. Kan du upprepa det du nyss sa? Pratade du på ryska? Jag tror att vi stänger av här och förflyttar oss till ett nytt rum. Ska se, PRSen reagerar på mig kanske. Ja, den reagerar på mig. Oj, Oj. jag blev. Alltså, du fick ju igenom köket och så frågade jag om energin vill att vi förflyttar oss dit, så tror jag att du sa japp eller någonting. Okej. Så väldigt intressant där. Indikationer på den här? Har det varit någonting? Nej, jag tror inte det. Okej. Inte på min i alla fall och inget på PRSen heller. Okej. Ja, Men jag tror... det är ju mycket tydligare som jag har sagt tidigare i... Oj, Ja. det är jag som är på den där. Jag tror vi stänger av den. Ja. Det är som sagt mycket tydligare i noise cancelling hörlurar, det lilla man får igenom, men förvånansvärt lite, och det jag fick igenom var oftast ganska svårt att tyda även här. Men ja, vi kan ju testa. Sa du kök? Finns det ett kök här? Ja, kanske någonstans. Vi ska se vart vi förflyttar oss, men vi byter rum. Vi testar. Där på balkongen så ovanför, så där finns vårt gamla projektorrum, och det är där som den här projektionisten skulle ha jobbat som mest. Och en annan kanske liten intressant grej är att det finns som ett kommunikationssystem genom det här huset. Det finns telefoner på alla våningar.
i projektorrummet och på den här 3:e våningen där vi har vår aula och sen också här på den här kafévåningen. Så jag kan tänka mig att det kan spöka där i de här linjerna ännu som har använts någon gång i tiden då personalen här i huset har kommunicerat sinsemellan. Nu sitter vi utanför den här öppningen till biosalongen på 3:e våningen. Och Sandra håller på att förbereda en Estes-metod. Ja, vi tänkte väl ta en kort Estes-metod. Jag tror det här blir sista sessionen faktiskt, för den här gången i alla fall. Så vi kör väl igång och ser om vi får igenom någonting här. Ja. Jag sitter med en EMF i handen, kanske det syns i den där kameran också. Så ni får helt enkelt hålla koll på den här också. Jag tar och knäpper igång. Jag ska höja volymen. En man sa någonting med... Intressant. Har vi någon med oss vid den här öppningen till biosalongen? Eva? Eva? Har vi en kvinna med oss? Jo. Är det du som har... Emma, en ung flicka, eller ett barn kanske, som sa Emma. Oj. Har vi barn som springer i... Ja, indikationer på min EMF också genast. Små indikationer. Emma igen. Har vi barn som springer i den här dörröppningen? Det sägs att folk hör väldigt tydliga steg precis just här. Som att någon går in och ut. Hej, hej, en liten flicka. Hej på dig. Vågar du komma fram till den här apparaten som jag håller i min hand och röra i den? Alltså det kommer lite prat nu som jag inte hör alls. Det är bara liksom kort. Du får jättegärna gå och ställa dig i dörröppningen till biosalongen. Vi har placerat en PMB Det lät på som tröskeln. jo. Och en PRS alldeles innanför i mörkret. Biosalongen är helt nedsläckt just nu, så du får jättegärna gå och springa omkring där. Kymmenen kanske en man sa. Kymmenen? Jo. Vad menar du med kymmenen? 10? Är den här flickan 10 år? Kan du bekräfta via apparaterna som vi har placerat i dörröppningen till biosalongen? Det är en man som säger korta ord nu som då. Intressant. Vi har de här herr- och damtoaletterna alldeles intill oss, bakom oss här, som vi testade tidigare, så att jag tänker att energierna rör sig även hitåt. En kvinna som sa någonting på finska. Hörde inte vad det var. På finska, intressant. Jo, en liten flicka igen. Du får jättegärna, fick jag indikationer på min här. Kom fram och rör i min mätare. Igen, samma flickröst. Det lät som att en man sa mitä perkele. Okej. Och samma mans röst igen som sa någonting. Ser ni någonting i mörkret i dörröppningen får ni jättegärna kommentera.
gå fram och visa dig på våra instrument som vi har placerat i dörröppningen. Rör i PRSen. Du har gett indikationer på den tidigare ikväll. Hej. Hej, hej. Och en till röst som sa hej. Lät längre ifrån. Ja, jag tror att vi avslutar här. Alltså det var ju en del prat, men... Någonting, ja. Små indikationer på den här. Ingenting på varken PMB:n eller PRSen i dörröppningen till biosalongen. Men intressant, någonting kom det ju. Det var ju en hel del ord som jag inte hann uppfatta också. Men jag tror att vi avslutar den här sessionen här. Ja, jag tror att vi förflyttar oss lite och ja, det börjar bli sent här hos oss. Ja, jag tror att vi måste ta och avsluta. Så vi ska bege oss neråt igen. Så där, då befinner vi oss i kafeterian igen på Ritz och ja, tiden springer iväg. Men vi fick ju faktiskt en hel del intressanta Indikationer, ja, den här gången. Ja, alltså det finns ju verkligen någonting här. Väldigt intressant att liksom få besöka den här platsen och se lite vad man kan få för svar eller indikationer. Och vi har ju inte varit här så jättelänge ikväll. Nej. Så det är ju kanske vissa utrymmen vi inte riktigt hann utreda fullt ut. Så det blir ju kanske en lite kortare spökjakt också. Ja. Men väldigt intressant att få chansen att besöka det här stället. Så glöm inte att kommentera om du har sett eller hört någonting och tumma upp det här klippet och prenumerera framförallt på kanalen så missar du inga kommande videos. Så säger vi godnatt för den här gången och så ses vi i nästa video. Tack för att du tittat. Hej då! Hej då!